Hej allihopa! Nu har jag och Robin satt upp repor i Trollhättan på Grafitens industriområde för att öppna en depå i Trollhättan. Det stämmer. Med Trollhättan så kommer vi binda samman Skaraborg och västkusten, vilket kommer att göra oss till den mest depåtäta maskinuthyraren i regionen. För den nya depån i Trollhättan så söker vi en säljare och en platschef. Vill du bli en del av laget så går du in på ranta.se och titta på informationen där. Vi hoppas att vi hörs. Ha det! Hej!